kommer det sig att du är här idag? Ja, jag åkte egentligen hit för ett annat ärende till Stockholm. Jag är inte härifrån. Men så hörde jag talas om att här skulle vara. Och då tyckte jag att det var viktigt att gå hit och supporta helt enkelt. Varför är det viktigt att supporta det här? Ja, det angår ju oss alla. För att ställa krav på dem som bestämmer. Vilka krav vill du ställa? Att vi ska nå Parisöverenskommelsen. Nå vårt mål att hålla utsläppen på 1,5 grads uppvärmning. Att de ska lyssna på folket. Förstå att det är allvar nu. Och att vi inte kommer backa. Det är liksom nu vi måste agera. Det är inte sen. Det finns inte. Vi har inte 10 år på oss. Det är nu det ska ske. Tycker du att alla arbetsgivare borde bjussa på ledighet idag? Absolut. Alla dagar i veckan. Vad gör din arbetsgivare för klimatet? Det är en väldigt bra fråga. Jag jobbar på ett väldigt stort globalt modeföretag och vi jobbar väldigt mycket för klimatet, även om vi också är en stor bov i dramat. Men sen så jobbar vi även för att liksom kompensera för det. Har du tagit ledigt från jobbet idag? Både ja och nej, kan jag väl säga. Jag är här på min lunch. Tycker du att arbetsgivarna borde ge ledighet? Det tycker jag absolut. Hur reagerade arbetsgivaren när de fick reda på att du skulle gå hit på lunchen? De var jättepositivt inställda. Och det var flera som kom med från bolaget. Jag gjorde det på vägen hit. Men hur kommer det sig att du är här idag? Jag strejkar för att stötta upp och hjälpa till här för klimatet. Det är viktigt för att ensam är stark, men är man många så är vi starkare. Har du en arbetsgivare? Nej, jag är chef själv. Driv eget. Så du har gett dig ledigt idag? Jajamensan.